Best again. Here we come. Ja, vi sitter ju på båten. Ja, på vad han besvitt vad den ån heter. Våra gjorde det sjön, det är Jendes sjön. Bäsvan kanske heter. Ja, Bäsvan kanske heter. Men i alla fall vi ska åka till Memurubu. Memurubu. Inte Memurubu, men ja, det regnar. Det är lite tråkigt och våra ben är så jävla trötta. Vi ska gå i minst 7 timmar nu. Så vi kommer få kriga tillsammans för att klara det här. Det blir en lång dag. Swagger like Obama, flow fatter than your mama. Always in the Volvo. Yes, yes, yes. Bärsäggen. Först stannade vi på Bärsäggen. Drack en pilsner. Sen nu är det dags att börja bestiga det här berget. Som går längs den här. Eller vad man kallar det för. Helt otroligt vackert. Ja. Och den där toppen där uppe. Vad jag tror det är. Ryggen. Där kommer vi vandra. Ja, vi ska gå 14 kilometer nu och det är dag 3 och vi har vandrat ungefär så långt varje dag. Vi har vandrat varje dag. Alltså, det börjar ta på de här raketerna alltså. Väldigt hårt. Riktigt jävla hårt. Kolla på dem, det börjar ta på dem också. Här kommer de. Kärpas. Pulsen är redan hög. Ja, pulsen är hög. Hur mår du då? Hur känns det? Det känns bra. Jag har snabba grejer där på. Ja, tjockisar kommer. Nu kör vi. Laga mat. Ja, vi har gått i typ, vad är det, 2,5 timmar kanske. Två timmar. Över 4 kilometer har vi gått där. Och vi har gått mindre än en timme per kilometer. Alltså vi går, det är helt sjukt, jag fattar inte. Jag ens orkar. Helt sjukt bra. Våra ben är fan krut. Vi springer om folk typ hela tiden. Och vi gick liksom sist. Vi satt och drack bärs. I en jävla stuga där borta förut och åt grejer. Första. Kanten här, när man står här. Jag, Hampus, Sofie. Vi var ju liksom på Grand Canyon här för några månader sedan. Men vi var där och då kände jag exakt. Om du filmar neråt där, kolla. Det är rena stupet liksom. Det är helt sjukt. Ja, rena döden. Den här känslan när man står här. Det är helt vanligt. Alltså om man kollar dit bort. Det är helt magiskt. Ja. Vattnet är fan turkost överallt. Det är ju som utomlands där. Ja, det blir bra. Nu ska vi gå vidare. Nu ska vi upp för den här näsryggen. Ja. Näskammen. Bra. Längst upp. Där. Ska vi gå ungefär? Där. Ja, där uppe. Kan det vara upp och ner? Ner dit? Ja, det måste. Det är 700 upp dit från botten av sjön. Jag tror jag kommer få håll för jag äter så jävla mycket ris och curry. Nice and curly. Ja, nu går vi upp. Nu går vi. Nu kör vi. Jag satte på mig en sån här för att inte bränna pannan igen. Igår brände vi pannan på galdepiggen som bäven. Nu tittar solen fram och det steker på riktigt bra. Men fy fan, vi klättrade nyss. I princip, alltså det var bergsklättring rakt upp. Så jag vet inte hur ful man är just nu, men det skiter jag i. För det känns som vi är i toppen av världen just nu.
aldrig varit på ett sånt här fint ställe någonsin. Så åker ni till Norge och vandrar, gå Bessäggen. Bessäggen är riktigt värt det, eller hur? Det kan man verkligen säga. Svartfläsk. Det är riktigt skönt. Men ta med här mycket vatten. Ja, mycket vatten, det behövs. Vi har 5 kilometer på den vatten alls. Up from an old alarm. Rolls could barely roll from bed. Stood on an empty bathroom rug. Walking around with one eye closed. Last of 6 eyes focusing on me. Lukewarm coffee for the road. My car was cold. Okej, då går vi här från toppen av Bessingen som är där. Då går vi en skön liten sträcka här på 5 kilometer kvar till vårt läger då. Simon har takten. De andra är relativt långt bak så att fortsätt kämpa, återkommer det kommer fram med det. Ja, det är tidigare, man vet. Nu ser vi campet precis här nere. Men vi har ju en hel bit att gå. Men det börjar närma sig. Jag ser man knakta på som vanligt. Nej. Nej. We'll be home again. Hold on. We'll be home again. Hold on. We'll be home again. Hold on. We'll be home again. We'll be home again. Hold on. Hold on, we'll be home again. Hold on, we'll be home again. Ivar, han vinner på brännan nu. Ja, Ivar har bäst bränna, tror jag. Och farsan i gänget. Ja, vi har haft fan våra... Och vem är pojken i gänget då? Pojken, ah, ja, jag hänger ju bara med. Stor eloge för José också, ja, som gick upp och sista man som skulle med bara helt spontant. Ja, fan, det var... Klarade av det utan några problem. Vi fick en 8:e plats, vi är jämnt. Mm. José, han vinner årets sovsäck också. Jag ser att Pont tog 2:a plats på den i alla fall. Fan, det har varit jobbigt, fan, vi har kämpat, vi har tappat bort grejer. På vägen. Det finns mycket hittelådan på. Ja. Och fan, det har varit lite smågräl här och där. Men det tillhör. Jävligt kul, man är välkommen i gruppen. Och fan, man bor inte hemma i Uppsala Nyköping längre. Men fan, kul att komma hem och fan få dra på resa med gruppen, med grabbarna. Underbart. Ja. Ska vi köra en skål? Skål. Skål. Vilket skål. Jävla... Kippis för det här gänget. Kippis. Underbara. Ja. Kippis. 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 Kippis.